tight som möjligt. Spända brister. 10 sekunder på vänster. Perfekt krum. Fem stycken. Och då är det verkligen att den som kör här ska jobba lite själv också. För inte bara... Den och tolv. Helst själv. Så man klarar av att göra det här. Precis där. Här kom. Orkar inte passa till de andra från Spetsvik då. Skillnad på detta och detta. Där och målet är med så rak kraft som möjligt och jobba 12 stycken och då är det ihop med så rak maximal varje gång. Ja, perfekt. Härifrån, öppen axel, går ner, kanske lite krull och öppna. Har du bromsa mer på vägen ner och öppna och bromsa i krull och öppna. Femton kanske? Jag ska se vad jag skriver. Hitta noga nu. Fem sekunder styrtänkande. Fem sekunder egen med fötterna vi ska... Alltså en fältning. Fem sekunder. Fem sekunder. Fem sekunder. Fem benlyft. Dela. Fem standardlyft. Fem av allting. Japp.